Hej! Thomas Nilsson heter jag. Jag tänkte bara berätta någonting här. Så som jag ser den universella världen, den energetiska världen, dess faktum, så som jag upplever är den absoluta sanningen. Det finns fyra lagar. Det finns kanske fler. Men jag kommer prata om fyra lagar just nu. Skapelselagar. Universella lagar. I denna verklighet vi nu är i. Existens. Att existera är ett faktum. Det är, om du läser kvantfysik så förstår du att allting är energi, och energi går inte att stanna och inte att starta, utan det som är energi är alltid energi, kommer alltid vara energi. Det kan förändra frekvensen, men du kan inte stanna den, så att existera den, så är det ett existens, ett faktum och ett konstant. Att existera är ett faktum. Och det som inte existerar kommer aldrig existera. Det som inte finns kommer aldrig finnas. Har aldrig funnits. Det som existerar har alltid existerat, kommer alltid existera. En annan lag är: den ende är allt och allt är den ende. Och det gör att det vi tänker så som separation är en illusion. Det existerar ingenting som heter separation. Allting är ett. Ett är allt. Det jag gör mot dig gör jag mot mig och alla andra. Det jag gör mot mig gör jag mot dig och alla andra. Och inte bara dig som människa, utan världen som natur eller som djur eller som energetiska faktorer eller universum överhuvudtaget. Allt jag är jag i allt. Min energi, mitt varande, den existentiella energin är i alltet. Jag är inte bara en droppe i havet, utan jag är också havet i denna droppe. Denna representation av alltet är allt i sin form. Den enda är allt och allt är den enda. Det du sänder ut kommer tillbaka. Det du sår får du skörda. Det som är du visar sig i sin verklighet. Det är skapandet. Du är skaparen likväl som upplevaren. En del kan säga att detta är attraktionslag. Men hur många gånger som helst har attraktionslagen förklarats på andra sätt. Önska så ska du få. Ja. Att önska är att inte vara nöjd med den tillvaro som du är i just nu. Och att önska är också en bekräftelse av att inte ha. Så att önskan kommer ur känslan av brist. Och därför kan önskan då vara just bekräftandet av brist. Och om du är övertygad om din brist, så är du också en energetisk brist gentemot din verklighet. Och brist kan inte göra annat än visa sig. Det som lever, lever, kan inte göra annat. Det som är död, död, kan inte göra annat. Det bara är så. Förändringen är den enda konstanten. Ett ögonblick.
Förändringen är konstant. Allting förändras hela tiden, förutom de tre första lagarna. Existens är ett faktum, existerar du så existerar du. Har inget med liv att göra, eller har inget med död att göra, har ingenting med någonting annat att göra. Finns det så finns det. I någon form kommer du frekvensmässigt existera. Den enda är allt och allt är den enda. Vi hör ihop allihop. Illusionen om separation är en illusion. Det du sänder ut kommer tillbaka. Det du sår ska du skörda. Förändringen är konstant. Allt förändras hela tiden, förutom de tre första lagarna. Kanske ger det dig en tanke. Kanske ger det bara mig en tanke. Vi ska inte tro att jag sitter inte på den ultimata sanningen, men jag vill bara förmedla det jag är övertygad om. Jag älskar er. Tack så hemskt mycket för den här stunden.